Tjenare och välkomna till en ny serie och en ny video här med Lyktan. Och idag ska vi spela den här custom-mappen som heter Diversity 2 av Q-Magnet. Och download, länk och allt sånt ni behöver veta finns i beskrivningen. Så det kommer bli, det kommer bli en ganska kort serie ändå, för det är en custom-app liksom som vi ska köra. Men som jag har sagt i tidigare videor så håller jag på med min typ 10 000 prenumeranter special-video. Inte video, jag håller på med en grej, ett projekt. Jag ska inte säga för mycket, men så det kommer ta en stund och ta upp lite tid. Så jag tänkte att jag måste spela in någonting så jag kan fylla upp lite luckor mellan videorna. Det kanske inte blir jättemycket video helt enkelt, men det här är jättelätt att spela in, så det blir perfekt. Och det var så länge sedan som jag spelade en custom map. Så jag tänkte att jag kanske ska börja köra lite mer liksom custom maps och liknande. Och jag även jag såg en video för ett tag sedan om någon som håller på att bygga Portal 2 i Minecraft, helt vanilla, och det måste jag köra sen när det kommer ut. Men det här kan vi köra nu idag, så att ja, vi får se hur många videor det blir. Jag kan säga att det beror på hur många wool det finns i spelet. Ja, vi kommer till det. Men många känner säkert igen Diversity 2 sen innan. Många har spelat in det. Ja, det är väldigt många som har spelat in det, så att det blir intressant. Okej, okay. Ska vi gå från här? Okej, okay. Så. Ska vi förklara lite snabbt vad det går ut på? Det kan vi göra. Ska man gå här? Okej, okay, så introduktion. Kanske, spelet kanske förklarar själv. Ja, det är ett förklaringsspel. Och så händer någonting nu. Här har man en massa gånger till en massa wolves. Okej. Okay. Men här va? Nu. Okej, okay, ja. Escape. Så här har vi introduktionen till Diversity 2. Ganska coolt rum. Det finns en... Finns en bok här va? Introduction book. Get rich quick. Så, välkommen till Diversity 2. Och det här är en multi-genre-maffia. Ja, men det är mycket saker i den här mappen som man kan göra. Och målet med hela mappen är att klara ut monumentet. Att bygga monumentet. Ja, bygga monumentet genom att... Som består av ull. Ja, exakt. Så man klarar det genom att placera alla woolblock. Ja, man får woolblock från olika quests och sånt. Utmaningar och sånt. Ja. Och det finns inte så mycket rules. Inte game mode. Nej. I stort sett. Ja. Har du satt på så att 9 chans? 9 chans. Ja, jag har 12. Vänta. Ja, men det, ja, men då, nej, men det behöver inte minst 9. Men det tror jag fixar i servern. Men ja, det löser sig nu. Servern löser sig typ 6. Ja. Okej. Okay. Så här kan de visa då. Här är själva monumentet. Så om vi trycker på den här knappen här. Så får vi en wool. Och det här är vita wool. Den lägger vi i kästen här. Och kolla här. Please stand back. Och då kommer den här hit. Akta dig. Ja. Yes. Så helt enkelt. Får man alla wools. Och så lägger man dem här i lådan. Och så kommer de ploppa upp här. Så det är inte någonting. Jag vet inte vad. Ja. Ah. Okej, okay, och jag tänkte att vi kan... Just det. I varje video kan vi vårt mål vara att fixa en wool. Så blir det nog bra. Så blir det någonting nytt i varje video. Så hoppas ni... Så här är rummet. Och vi ska välja vilken wool vi ska försöka hämta tillbaka. Men jag hoppas ni gillar den här serien. Så lämna gärna en like om ni vill se mer Diversity 2. Och gärna en kommentar också om ni vill. Så vad ska vi börja med? Jag varnar dig för pussel. Okej, okay, ska vi ta... Jag har kört lite av den här mappen förut. Och jag varnar dig för pussel. Ska vi ta dropper? Alla gillar dropper. Alla gillar dropper. Så jag trycker där. Och då kommer den här grejen. Kommer du? I nissen! Det är lite trångt här. Ja, jag tycker på FM. Det här är som Portal 2-portaler typ. Rätt kul. Okej, du får välja vilken vi ska gå in i. Vi ska antagligen klara allihop. Den här lät intressant. The Trench. Okej. Okay. Drop! Oh, är det typ Star Wars? Nej, det är dödsstjärnan! Det är det! Nej, jag klarar inte det. Ja, exakt. Jag såg Star Wars, den var så himla bra. Jag har inte sett den än. Jag ska inte säga någonting om det dock, för att du vet, spoilers. Kommer den här? Okej, okay. Ja, de där ja. Åh, nej, death counter. Nu vet jag inte vad de där heter just. De där skeppen som... Ja. Okej, okay. The Waffler. Och så drop. Wee. Wow. Shit. Toffel. Åh, toffel. Nej, ja, jag såg inte vattnet. Är du redo? Toffel.
Nej. Vatten, yes! Du klarar det. Jag klarar det inte. Det gick inte bra. Åh, det är våffla här nere. Min krona på sig. Nej, jag kan inte göra sådär. Jag måste inte i mitten. Okej. Nu vet jag mer. Kungvåfflan. Jag tar emot dig! Ja, yeah. Okej. Okay. Och sådär. Welcome to the Waffle House. Okej. Okay. Så då är vi klara den också. Vi kan väl gå hitåt. Okay. The B140, vad är det? Okej, okay. Wee! Oj. Åh, jag ser ingenting. Okej. Okej. Oh, den här minns jag. Aha, oh, fett nice. Man ska typ hoppa ner på dem. Wee! Ska man? Eller så ska man inte det, men det var det jag gjorde. Ja, eller men jag kör så här. Okej, jag provar att hoppa ut. Woohoo! Jag vet inte vart vattnet är. Inte jag med. Okej. Okay. Sen bara ska hoppa. Jag ser inget annat sätt. Det kommer jag. Man kanske får göra. Mm. Det finns en scoreboard med ouchies. Aj. Ouchies. Men det här känns fusk. Ah! Det här kommer inte gå liknande. Det här kommer gå. Men hur ska man... Jag kommer dö. Nej, jag regenerar ganska snabbt. Suger. Nej, jag kommer dö. Men så här kan vi inte göra. Det känns fusk. Oj. Ja. Okej, jag provar att hoppa ner och se om det finns något. Det kanske finns en cobweb eller något sånt där. Som är svårt att se. Whee! Alltså, jag ser ingenting. Där nere. Nej, what? Det är inte så att man bara ska gå åt sidan. Nu har jag fullt hopp i alla fall. Let's go. Kommer typ dö. Nej, det är inget vatten längs ner. Eller är det kanske... Kan det vara cobweb längs ner? Det var det jag tänkte. Där borta är en cauldron. Va? Är det en cauldron med vatten? Det vet jag inte. En cauldron i alla fall. Om den har vatten i sig så är det... Nej. Okej, jag ska bara prova att hoppa rakt ut. Okej. Så här, vad händer då? Det går inte. Vart är du då? Jag är på väg ner. Jag hoppar ner på istappar. Okej, jag kör. Om jag kommer ner så kan jag leta efter ett legit sätt. Oh, det känns fel att jag säger, men okej. Vi... Wee! De andra två är jättelätta. Den här är lite klurigare. Huh. För att om det hade varit så att... Nej! Nu är... Oh! Jag kommer ner nu. Jag tror jag klarar det. Dock typ inga säkra routes. Här kanske. Jag tror man ska hoppa ner. För att vara ärlig. Ska man hoppa ner alltså? Alltså hoppa ner på istappar. Det finns ingenting som skulle kunna dämpa ditt fall här. Jag får klippa bort lite från den här så att det blir kul att se på. Just nu har jag tänt så mycket. Nej, vissa saker kanske är lite långa. Okej, här då. Så. Nu går det ganska bra. Jag knäcker mina ben ganska många gånger dock. Jag är lite förkyld, så ursäkta om det är svårt att höra vad jag säger. Det tror jag inte, men... Oh shit, jag håller på att döda. Jag dödar alla såna här gubbar. Nej. Ja, jag är snart nere. Hade det här varit 1.9 hade jag kunnat klippa av deras huvud. Va? Kan man? Ja, man kan ta bort... I 1.9 har de addat så att om man klipper... På en snögubbe så tar man bort pumpan så man får se deras kransikte. Jaha. Du vet det här, man ser om man går in och ställer sig i dem och ser deras face. Ja, du kom ner. Yes. Jag tänker trycka på knappen! Har du en knapp där på? Okej. Vi klarar i alla fall. Äntligen klar. Ska vi bara köra? Du jugglar. Fortsätter runt om hit. Okej. Drop. Vad ska vi göra? Jag vet inte. Ja, man ska rädda på deras slimeblocks. Okej. De håller i slimeblocks. Okej. Ja, där. Nej, jag var för långt ifrån. Jag har dött många gånger alltså. Yes! Nej! Åh, oh, jag landade på kanten på slime. Nu kommer jag... Du kommer snart fatta mig. Oj, jag föll inte ner. The juggler. Så de jonglerar, eller vadå?
trycker jag på knappen. Wow. Okej. Det är tie-dye. Tie-dye. Drop! Osh! Oh, jag kom nästan ner. Nej, det var hålet med i mitten, okej. Okay. Man måste försöka... Yes! Vad klarade den? Vad var det där? Jag bara... What? Ja, oh, fett coolt. Det var bra byggd den här alltså. Det är coolare mappar. Det är coolare mappar än på The Dropper. Nej, tycker jag. Nej, ligger vi lika. Yes. Jag såg inte sig komma ner där. Nu. Du. Yes. Ja. Boop. Här då. Det är den här. Det är David Bowie, okej. Okay. Vadå? David Bowie. Åh, oh, nej. Är det här, vad, hur är det här med David Bowie? Jag, är, aj, jag såg inte, den rena inte. Den så här... den visar inte... Ah! Shit. Jag klarar den! Ja, ja. Alltså det var ändå ganska lätt, tycker jag. Förutom den andra konstiga med isen. Ja, isen var så. Vad är det här då? Decoded. Okej, okay, redo. Kör vi. Jag dog inte. Nej. Nej. Okej. Vänta. 1, 3. Vänta, jag tror man måste komma ihåg de här siffrorna. Vadå, större siffror? 8, 1, 3, 6, 7, 2, 9. Hur ska jag komma ihåg det här? 8. Varför är det mugg? 3, 6, 7, 2. Ah. Vi har 4 den sista. Ja, alltså du är alltid i vägen. 1, 3, 6, 2, 3. Nej! Alltså. 8. Ja! Okej, jag tror att det är ett kodlås där eller något. Aha. Det är 9 sen 4 så i alla fall härifrån. Okej, ska jag säga siffrorna? Ja, säg siffrorna nu. 8. 1. 3, 6, 2. 8, 1, 3, 6, 2. Aha, och sen är det 9, 4 kanske. 8, 1, 3, 6, 2, 9, 4. Där har den. Och sen, insert code. Ja, men det är din. 8, 1, 3, 6, 2, 9, 4. Och hur... Döp den till det. Aha, vänta. 8, oj. 1, 3, 6, 2, 9, 4. Och så lägger jag in den här. Ja! Vad fan är det här dock? Va? 8, 1, 3, 6. Men jag la också... 7, 2, 9, 4. Okej. Okay. Fett coolt med den idén att man... Nej! Nej! Jaha. Men... 8, 1. 3, 6, 7, 2, 9, 4. 8, 1, 3, 6, 7, 2, 4. Okej, ja. Det här är inte riktigt. 8, 1, 3, 6, 7, 2, 9, 4. 2, 9, 4. 8, 1, 3, 6, 7, 2, 9, 4. Nu då, kom igen. Vad lång tid det tog. Bläm. Ja. Vi glömde 7:an. Okej. Det är det, det är den sista. Det är 2006. Det är typ Atari 2000 eller 2600. Förlåt. 2006. Åh. Oh! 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 Nej. Ganska långt faktiskt. Jag klarar den. Nej. Jag väntar. Okej. Okay. Kom igen. Nej. Va? Det ser himla svårt att se. Kom igen. Nu. Oj, nej, fel. Jag tryckte fel knapp. Space skrev jag. Jag tryckte inte på shift i alla fall. Klick, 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 klick. Sådär. Yay, vi klarar. Okej. Okay. Oh, knapp. Return to hub. Wow. Okej. Okay. Nu då, kom... Nu ett blått ullblock eller något. Nej. Oj.
Vänta, man går hit. Ja, det kanske låg i sista här borta. Ja. Vi drar hit igen. Kanske hoppade jag över. Aj, höll den till, jaha. Vi missade den. Och jag fick den. Och så dog jag. Ja, det var en knapp längst ner med block. Okej. Okay. Behövde trycka på den. Jag så. Okej. Okay. Den blåa där. Okay, här. Kaching. Försök att komma upp hit. Vänta, nu har hela all den här varit blå istället. Fett cool. Ah! Det är nice. Nu har vi lagt till ett till block på monumentet. Ja, så det var allt för den här videon. Jag hoppas ni gillade den. Lämna gärna en like för mer Diversity 2, så syns vi nästa video. Ha det bra, hej då!